Tack, fru talman. Ja, Pontus Andersson Garpvall har frågat mig hur jag och regeringen kommer att säkerställa att nämndemän inte blir av med sina uppdrag på oskäliga grunder. Får jag börja med att slå fast att ett oberoende domstolsväsende, det är ett fundament i vårt demokratiska samhälle. Kravet på oberoende, opartiska domstolar och domare har ställts upp till skydd för den enskilde medborgaren. Den som får sin sak prövad i domstol ska kunna känna sig säker på att saken blir behandlad enligt gällande rätt och utan påverkan av ovidkommande intressen. Det är oerhört viktigt att allmänheten känner det förtroendet för att domstolen är oberoende och att det inte finns någon risk för exempelvis politisk påverkan. Nämndemännen är representanter för allmänheten i domstolarna och i den rollen så fyller de en viktig funktion. Genom sin medverkan och insyn i den dömande verksamheten bidrar nämndemännen till att upprätthålla förtroendet för domstolarna och stärka deras legitimitet. För att syftet med medverkan av nämndemän ska uppnås så måste de personer som verkar som nämndemän vara lämpliga för uppdraget. I det ingår att nämndemän, precis som juristdomare, ska vara omdömesgilla, opartiska och sakliga. Och även om nämndemän utses av de politiska partierna så är uppdraget som nämndeman inte ett politiskt uppdrag. En nämndeman som genom att begå brott eller på annat sätt har visat sig vara olämplig för uppdraget ska entledigas från sitt uppdrag. Och det här beslutet om entledigande det fattas av domstol utifrån omständigheterna i det enskilda fallet. Och vid den prövningen så gäller grundlagens krav på saklighet, opartiskhet och allas likhet inför lagen. Ett beslut om entledigande kan överklagas till överklagande nämnden för nämndemannauppdrag. Grunderna för entledigande av nämndemän är tydligt reglerade i lag. Och det är upp till domstolarna och överklagande nämnden för nämndemannauppdrag att använda de reglerna. Och som jag redogjorde för i ett svar på en riksdagsfråga för ett par veckor sedan så har jag fullt förtroende för hur de hanterar den uppgiften. Tack. Tack så mycket. Då går det till interpellant Pontus Andersson Garpvall, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ja, det svenska nämndemannasystemet har sina för- och nackdelar, vilka kan diskuteras i all oändlighet. Faktum kvarstår dock att det är de politiska partierna som utser nämndemän och att mångfalden av dessa medför att nämndemännen har olika politiska uppfattningar. Nyligen avskildes en nämndeman från sitt uppdrag i förvaltningsrätten i Göteborg med hänvisning till att nämndemannen delat invandringskritiska inlägg i sina sociala medier. Nämndemannens politiska uppfattning ska enligt domen innebära att han i migrationsfall är jävig och därmed olämplig att fortsätta sitt uppdrag som nämndeman. Entledigandet av nämndemän som privat uttrycker invandringskritiska åsikter kan sätta en boll i rullning som skulle kunna utmana hela systemet. Om negativa åsikter kring invandring i allmänhet innebär att personer som uttrycker dessa inte är lämpliga att delta i migrationsmål eller överhuvudtaget som nämndeman i förvaltningsrätten, vore det heller inte lämpligt om nämndemän som uttrycker åsikter om fri invandring eller en värld utan gränser dömer i migrationsmål. Dessa personer får i så fall anses vara jäviga åt andra hållet. Min uppfattning är att den här typen av entledigande skadar förtroendet för såväl nämndemannasystemet som nämndemannakåren och leder till en situation där personer på allt mer oskäliga grunder kan skiljas från sitt nämndemannauppdrag. Och i beslutet för entledigandet av nämndemannen vars situation jag lyfter i min fråga så står det att han har, citat, på offentliga sociala medier publicerat inlägg där han bland annat skriver att det pågår ett folkutbyte i Sverige, att massinvandring slår sönder gemenskapen som är en förutsättning för tillit mellan människor, att det pågår en destruktiv mångkulturell samhällskollaps och ställt frågan, när ska ni börja utvisa dessa missanpassade invandrare då? Slutcitat. I vilket sammanhang som nämndemannen nämner den retoriska frågan på slutet framgår inte. Det kan ha varit i samband med korankravallerna våren 2022 där över 100 personer har dömts för stenkastning mot polis, stöld, utbällandet av polisbilar och allmänt kaos i förorten.
Och frågan där är inte orimlig. För hur många av de här har utvisats från Sverige? Svar, inte en enda. Och om vi tar de andra påståendena att en hög invandring till Sverige leder på sikt till att befolkningssammansättningen förändras, att andelen svenskar blir mindre. Det är ett statistiskt faktum. Att massinvandring slått sönder gemenskapen i vissa områden i Sverige, det kan nog en och annan moderat också hålla med om. Och att det pågår en mångkulturell samhällskollaps. Ja, vi kan ju diskutera hur befolkningssammansättningen ser ut i de områden som har störst problem i både Sverige och västvärlden. Och jag tvivlar inte på att förvaltningsrätten ofta fattar rätt beslut vad gäller entledigandet av nämndemän. Det finns säkert många fall, och jag vet att det finns många fall där de är fullt rimliga. Men faktum är att inget av det som nämns i beslutet av den här personen som jag lyfter strider mot Sverigedemokraternas politiska uppfattningar. Som anledning av detta ställer jag följande fråga till justitieminister Gunnar Strömmer. Ska det vara möjligt för en person som är nämndeman i förvaltningsrätten att offentligt torgföra sverigedemokratisk politik och samtidigt få behålla sitt uppdrag som nämndeman? Tack, fru talman. Tack så mycket. Då går det till justitieminister Gunnar Strömmer, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, Pontus Andersson Garpvall, för möjligheten att diskutera de här viktiga frågorna idag. Där handlar ju i högsta grad om domstolarnas oberoende, domarnas integritet, kravet på opartiskhet, osaklighet i våra domstolar. Och det är ju ett grundakord i vår demokratiska rättsstat. Jag tror att en väldigt viktig ingång i det här det är att när nämndemännen väl är utsedda av de politiska partierna så är de alltså inte företrädare för några politiska partier. De är domare i precis lika hög grad som de lagfarna juristdomarna. Och samma krav på saklighet, opartiskhet, oberoende, lämplighet gäller nämndemän som lagfarna juristdomare. Både en lagfaren juristdomare och en nämndeman har naturligtvis en grundlagsskyddad yttrandefrihet. Det finns inget så att säga, förbud i lagstiftningen mot att uttrycka politiska uppfattningar. Och det är inte heller någonting som framgår av de lagar och regler som så att säga, reglerar frågan om när en domare ska stängas av eller entledigas. För mig är det väldigt viktigt att slå fast att varken regeringen eller riksdagen gör de bedömningarna. Det är en väldigt viktig del av vår demokratiska rättsstat att det är domstolarna och de särskilda organ som har pekat ut som finns på behörigt avstånd från inte minst den exekutiva regeringsmakten gör de bedömningarna. Och därför kommer jag inte att värdera så att säga, omständigheterna i det här konkreta fallet lika lite som jag gör i något annat fall. Det ankommer inte på mig och det vore dessutom ska vi säga, i strid med vår konstitutionella ordning om jag gjorde det. Jag kan konstatera att under 2023, förra året, så entledigades 42 nämndemän på domstolarnas initiativ och 15 nämndemän stängdes av. Om man tittar på tidigare fall av entledigandet så ser man att det är olika slags grunder när det gäller olämpligheten. Det har rört sig ibland om inlägg på sociala medier eller tidningar. Svårigheter att hålla sig vaken under förhandling. Olämpliga kontakter med parter i mål. Och de omständigheterna som då är ägnade att kunna ifrågasätta en domares opartiskhet gäller så att säga för juristdomaren lika fullt som för nämndemannen. Och det kommer jag tillbaka till. Det är så man måste förstå så att säga den här rollen. Och bedömningen av vad som är olämpligt eller inte, det kan man naturligtvis ha en debatt om och en diskussion i samhället om. Men prövningen i vår ordning av det och hur det ska vägas av i det konkreta fallet, det måste göras av domstolar. Annars äventyrar vi så att säga ett fundament i vår demokratiska rättsstat, nämligen domstolarnas oberoende integritet i förhållande exempelvis till den politiska makten. Tack. Tack så mycket. Och då går ordet till interpellant Pontus Andersson Garpvall, Sverigedemokraterna. Varsågod. Stort tack, fru talman. Jag har full förståelse för att
ministern inte uttalar sig om enskilda fall. Det är fullt rimligt och fullt riktigt, utan jag försöker mer att tala om det i generella termer. Inför den här debatten tog jag mig friheten att bara gå igenom lite listor över folk som är förtroendevalda i förvaltningsrätten. Väldigt kort, behövde inte söka så lång tid innan jag hittade Facebook-profiler där verksamma i förvaltningsrätten har eller har haft exempelvis Refugees Welcome sin profilbild på Facebook. Ska de här också entledigas från förvaltningsrätten eller inte få döma i migrationsmål? De har ju uppenbarligen uppfattningen om att människor ska i hög utsträckning välkomnas till Sverige, att reglerna är för hårda och att utvisningar är problematiska. Är man då lämplig på samma sätt som i det andra fallet? Jag hittar en som delat den förra socialdemokratiska statsministern Stefan Löfvens inlägg om att hans Europa inte bygger murar. Är den här lämplig för migrationsmål? Frågorna är retoriska, inte orimliga. Och jag ställer inte den här frågan för att diskutera ett enskilt fall utan för att diskutera det mer övergripande. För att många av våra förtroendevalda och många av våra väljare ser det som problematiskt att personer som uttrycker invandringskritiska åsikter offentligt inte anses vara lämpade. Och de representanter som blivit invalda som nämndemän i förvaltningsrätten ser det ju som att deras yttrandefrihet begränsas med anledning av att de på godtyckliga grunder kan sparkas ut från sitt förtroendeuppdrag. För min uppfattning är som sådan att ens persons personliga uppfattningar behöver inte krocka med personens möjlighet att kunna döma korrekt som nämndeman. Även om Sveriges migrationspolitik nu är en av EU:s hårdaste, så måste vi kunna lita på att de som sitter som nämndemän för mer invalda av mer invandringsvänliga partier dömer korrekt. Och när den blir ännu hårdare måste vi också kunna lita på att de gör sitt jobb. Och med det sagt, jag tvivlar på att det inte finns mängder med asylaktivister inom Migrationsverket som nämndemän i förvaltningsrätten eller som på annat sätt har uppdrag inom det svenska rättssystemet. Min övertygelse är att det finns mängder med personer på strategiskt viktiga positioner som genom sin politiska uppfattning förenklar invandring till Sverige. Att man ser mellan fingrarna på uppenbara tvivelaktigheter och tolkar lagstiftningen på ett så generöst sätt som möjligt. Och Sverige har ju nu med Sverigedemokraterna och den nya regeringen en nettominusinvandring. Fler lämnar Sverige än som kommer hit. Och förmodligen kommer den situationen fortsätta, inte minst med de nya lagar som Sverigedemokraterna och den nya regeringen nu genomför. Ser ministern asylaktivister och möjliggörare för invandring till Sverige inom myndighetssverige och rättsväsendet som ett hinder för att nå de mål som regeringen har för att begränsa invandringen till Sverige? Tack, fru talman. Tack så mycket. Det går till justitieminister Gunnar Strömmen, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, när Pontus Andersson Garpfall hade ingången i den här diskussionen om att vi ska värna opartiskheten och oberoendet i domstolarna. Och att domare, oavsett om det är lagfarna juristdomare eller nämndemän, naturligtvis också om grundlagsskyddad yttrandefrihet. Och att prövningen av olämpligheten i ett konkret fall ska ske på behörigt avstånd från politiken genom domstolarna eller den överklagande instans som finns på det här området. Så långt är jag med. Helt och hållet. Nu tycker jag vi närmar oss mer en debatt som handlar om att, så att säga, misstänkliggöra en stor del av dem som är verksamma, både våra domstolar och våra myndigheter eller verksamma våra kommuner eller regioner. Och då är jag inte längre med. Min utgångspunkt är nämligen den att det vi har att värna här, det är opartiskheten och oberoendet i våra domstolar. Den diskussion vi för är naturligtvis relevant i vårt samhälle. Men det är alltså i oberoendet för domstolarna så ligger det att det är där bedömningarna av lämpligheten måste ligga.
Det är däremot inte en godtycklig process, utan den i sin tur är lagbunden. Och det är de lagarna och reglerna på det här området som används av domstolar när man gör i det enskilda fallet en bedömning om en enskild domare, en enskild nämndeman är lämplig eller inte. Och jag har ingen anledning att misstro domstolarna i det arbetet. När det gäller våra myndigheter så tänker inte jag så att säga öronmärka enskilda medarbetare utifrån eventuella politiska uppfattningar. Min övertygelse är den här. Medborgarna har rätt att förvänta sig att alla oavsett politisk uppfattning förstås är välkomna att arbeta i den offentliga förvaltningen eller i våra domstolar under förutsättning att man är beredd att leva upp till grundlagens krav på opartiskhet och saklighet. Att man själv som domare inser att i oberoendet eller med oberoendet kommer naturligtvis ett ansvar att också i sin utövning av det här, jag ska säga förtroendeuppdraget, även om det inte är ett valt förtroendeuppdrag från det politiska partier, men det är ju naturligtvis ett förtroende gentemot medborgarna att förvalta det här oberoendet, att i det kommer också krav på att själv uppträda opartiskt och oberoende på olika sätt. Och min erfarenhet, om man nu ska luta sig mot den, det är att den svenska statsförvaltningen är full av människor som röstar på olika partier men som faktiskt är besjälade av att gå till jobbet varje dag och arbeta för det som majoriteten av svenska folket har röstat igenom i allmänna val. Det råder ingen tvekan om att delar av den politik som vi är överens om, inte minst när det kommer till migrationen, för flera framstår som kontroversiell. Som flera säkert har röstat på andra partier för att motsätta sig ett genomslag för. Men min erfarenhet 2 år in i det här regeringsarbetet är att jag är helt ointresserad av vad enskilda medarbetare i våra myndigheter röstar på. Min erfarenhet är att de allra flesta är besjälade av att hjälpa till och genomföra det svenska folket har röstat fram i allmänna val. Och jag är övertygad om att de kommer fortsätta vara det om vi får förnyat förtroende efter nästa val. Blir vi utkastade, ja då har de ett annat uppdrag. Och se till att få genomslag för det folk vill ändå ge ett uttryck för. Det är för mig faktiskt det mest grundläggande intrycket av att nu arbeta i förvaltningen. Och det tycker jag vi ska vårda ömt. Inte misstänkliggöra. Tack så mycket, och då går det till interpellant Pontus Andersson Garpal, Sverigedemokraterna, för ett slutanförande. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack till justitieministern för svaret och svaren. För att återknyta till mina tidigare repliker, om vi lyfter frågan om korankravallerna under våren 2022, så har ju över 100 domar lett till att inte en enda av de här har utvisats från Sverige. Detta trots att flera döms till långa fängelsestraff. Och det som ofta ligger dessa personer till gagn är ju att de anses ha en stark anknytning till Sverige och därför inte bör utvisas. Min uppfattning är att deras anknytning är helt irrelevant. Begår man brott i Sverige och saknar svenskt medborgarskap, då har man förbrukat sin rätt att vara här. För grova brott som i vissa fall här, så bör det även vara möjligt att dra in deras medborgarskap och aldrig kunna återvända till Sverige. Nu detta är egentligen inte en fråga som tangerar just det här ämnet, men eftersom ministern svarat på mina förra frågor på ett bra sätt, så tänkte jag inte dröja ut diskussionen mer om det. Inom tidavtalet så är vi överens om att mindre hänsyn ska tas till anknytning till Sverige vid prövning av utvisningsfrågan, vilket då var ett av problemen vid korankravallerna. Att just anknytningen i många fall ansågs vara så pass stark att många därför fick stanna i Sverige. Tror justitieministern att lagstiftningen vid slutet av den här mandatperioden kommer vara så pass stark att betydligt fler personer som inte är medborgare i Sverige och gör sig skyldiga till brott kommer att utvisas från Sverige? Tack så mycket, och då går ordet till justitieminister Gunnar Strömmer, Moderaterna, för ett slutanförande. Varsågod. Ja, tack, fru talman. Jag svarar gärna rakt på den frågan. Ja, det tror jag. Och det är min övertygelse att det är viktigt att det också blir på det sättet. Och när det gäller det sakpolitiska innehållet i de frågor som vi nu har lyft, eller som Pontus Andersson Garpvall har lyft, så är vi ju överens om tagen. Sen ankommer det på oss som regering och som lagstiftare att utforma de här reglerna på ett sådant sätt att det blir lätt att göra rätt också för den som använder reglerna i praktiken.
som gör att lagstiftarens intention med reglerna blir tydlig och att det har stöd i regler som i det konkreta fallet kan ge det avsedda resultatet. Självklart med respekt för grundläggande fri- och rättigheter och rättssäkerhetsintressen, men det är en given utgångspunkt. Så i den delen är vi förstås överens om tagen. Det som dagens interpellationsdebatt så att säga gäller är ju frågan om oberoendet i våra domstolar och oberoendet för de enskilda domarna. Och frågan om yttrandefriheten gäller även för domare, oavsett om det är nämndemän eller lagvarna domare. Och så är det utan tvekan, och det är förstås också en väldigt viktig del av vår demokratiska rättsstat. Men det är också så att domare kan agera på ett sådant sätt att de anses vara olämpliga för att utöva sitt uppdrag. Men den bedömningen gör inte vi som politiker, utan den görs av domstolarna själva. Den bedömningen är i sin tur lagbunden, utgår från grundlagens krav på saklighet och opartiskhet och regleras i övrigt på ett sådant sätt att domstolarna så att säga har en rättslig ram inom vilken den bedömningen ska göras. Det sker också löpande ett dryga 40-tal fall under förra året som handlar om en rad olika saker, allt från folk som sover på jobbet till som har olämpliga kontakter med parter till som kan ha uttryckt sig på ett sådant sätt att det är ägnat att ifrågasätta tilltron till deras opartiskhet och saklighet. Jag har ingen grund för att inte tro att den uppgiften är omhändertagen på ett bra sätt av våra domstolar, och det är bra att vi får chansen att diskutera det här idag. Tack.